Välkomna till magasinet som stugan gör inför åttondelsfinalerna. Jag, Bengt Sonnert, David fucking Neves. Vi ska gå igenom alla matcher och förhoppningsvis komma med några spelidéer och så vidare. Jobbiga dagar de här två, eller skönt att få lite uppehåll? Ja, men skönt tycker jag. Man brukar ju kunna säga att man känner abstinens. Först var det då när trematchen försvann. Nu är det ju helt plötsligt när det inte är några matcher på två dagar. Men det har varit supervarmt i Sverige och man har fått tillfälle och något annat. Och vi som har krävande sambos, för oss har det varit väldigt bra att balansera upp det. Det är klart, är man singelkille som du är, nu är du mitt i en flytt ju, så du har också behövt lite tid över till annat. Då är det rätt nice med matcher hela tiden, men jag klagar inte. Nej, men jag håller med. Precis, mitt i flytt och sen så har jag barnvecka här och så vidare. Så att det var lite. Liten blir man också av det här liksom. Ja, blir det. Jag har streamat oerhört mycket och vi kommer ju fortsätta streama åttondelsfinal, men det är ju lite lugnare schema. I helgen kommer det bli bombschema dock med guldtimmar och trav och sen så tips och sen så matcherna på kvällen, så det kommer bli non-stop streaming. Men det är sista helgen det är riktigt rejäl streaming, men man blir rätt slut av att streama. Man jobbar hårt också alla spelen såklart, så att ja. Ja, så är det. Men just åttondelsfinalen brukar vara riktigt kul när det är åtta matcher och sådär. Så att, ja. Jag tycker att vi gör till att börja med så vi kan väl ta det lite efteråt, lite vinnarspel, outrights och sånt. Vi kommer komma in på det lite. Jag har lagt upp en artikel på gamlingcabin.se lite om det här med each way och så vidare. Och sen det blir lite annorlunda nu även med att de två sidorna är så ojämna då. Så då blir, kan man hitta rejäla värden. Så att, ja men det blir, vi kör igenom bara. Vi bara börjar från start så ser vi vart vi hamnar tycker jag. Kan jag säga det också bara att det är ganska bra värde på topptipset här. Det är ju de åttondelarna som över hela kupongen. Det blir som en EM-tipset light och vi kommer såklart ha mycket andelar på hemsidan till den här. 500 000 extra hos Svenska Spel, så att vill man ha en bra spelupplevelse för en liten peng så är topptipset inför de här åttondelarna bra. Riktigt rolig kupong blir det ju såklart. Mm, precis, det är kul. Så det är ju faktiskt ganska bra jackpot på stryktipset också. Det lär inte bli så hög omsättning så att det blir bra. Men man ser nästan mer fram emot topptipset där faktiskt. Det kan ha varit kul med de här EM-tipsen. Även om det inte har varit någon succé från min sida. Ja, men första matchen då är ju 18-0 på lördagen. Det är Schweiz mot Italien. Och fint är det för de här två lagen på den här sidan. Ja, och få varandra. Det är ju den matchen i åttondelarna med lägst mållina. Det vill säga det är två lina under två, en 90 över, strax över två gånger. Här släppte ju, Kambi var ju först på släppa oss här, de släppte ju faktiskt Italien 2-17 rak. Man kastade sig över Schweiz där plus en halv en 74. Det var ganska hög rake då, men det kändes bara liksom spontant i magen högt. Och det visade sig vara rätt än så länge. Jag har svårt att säga att Italien ska gå tillbaka till de nivåerna, utan det var nog en felvärdering där tidigt av Kambi. Just nu till de här priserna, vet i fan, har ingen superkänsla. Det är svårt också när man är liksom inne på att det blir målsnålt, med små marginaler som avgör, hitta någon form av värde när det är tvålina. Jag har ingenting jag spelat i de här åtsen. Vad säger du? Nej. Jag satte ju innan åtsen kom ut, så sa jag väl 2.45 på Italien, sa jag väl när vi snackade där och kanske på streamen också. Så att nu, om det står 2.48 här så vad ska man säga? Det är väl bara att acceptera att det är ungefär det ska vara. Men jag har lite så här Italien-känsla. Det är lite högre på marknaden också. Odds, så du kanske går och får 2.50-2.55 senare. Jag är lite inne på att det kanske är Italien-sidan om något här. Men som sagt, vi har ju spelat, krysset var ju kom ut väldigt högt och sådär, och jag har faktiskt spelat lite under också i matchen, även om det är under två så tror jag att det här kommer bli en tight match. Svårt att se att det kommer vara öppet. Vad har du spelat i fots? För att undern öppnar ju, pinnen öppnar ju två lina, 2.13, och den har gått rätt ner i källaren nu när det är 90. Vad har du spelat i fots då? Du måste ha tagit den tidigt, va?
Nej, nej, egentligen inte faktiskt, utan jag spelade runt 95 här, alltså en liten slant. Alltså, okay. Inget stort. Men jag har bara svårt att se att det kommer vara en öppen match och det kanske till och med kan vara bra till de här oddsen. Sen vet jag inte, det korrelerar ju mycket med att jag har ju spelat mycket kryss framförallt här också, men jag kommer väl kommer väl jämna ut det där lite med att kanske möjligtvis att om Italien fortsätter här och man får 2,55 så är det kanske spelar lite Italien istället. Vi får se lite. Men hyfsat korrekt odds. Relativt korrekt på över under kanske. I och med att vi tror på att det är pressat så är det väl ingen jätteidé här får man väl säga i första matchen. Där man kan säga det som är... Ja, kör du. Nej, jag ska bara säga att Italien har en avstängning på Riccardo Calafiori. Ja. Han har varit ganska bra. Det är ju såklart ett minus. Svårt att värdera dock hur mycket minus det är. Men helt klart ett minus är det. Nu ska vi komma in på det här med vinnarspel då. Och each way. För jag har ju skrivit en artikel om det. Och det är ganska spännande faktiskt det här med each way. Just i och med att... man får, det är så ojämna sidor då. Each way betyder helt enkelt att man, när man, om du vill spela 100 spänn på vinnare på ett visst lag och trycker i each way, då kommer du spela 100 kronor till. Men det andra spelet är för att laget ska komma till final. Så att ena spelet blir vinnare, andra spelet blir etta eller tvåa. Och det är just på det här komma tvåa som det stora värdet blir då, i och med att ena sidan är klart sämre än den andra sidan. Och även att oddsuträkningen som sajterna, både Gambi-sajterna och Bet365 då, använder här, är att man får faktiskt väldigt bra odds på outsiders generellt här. I och med att, jag har skrivit lite om det här, men att man får halva oddset plus ett. Det blir ofta bra att spela lag som kommer vara underdogs i final. Här för att man får helt enkelt halva oddset, och när de kommer vara andra oddset i final så kommer oddset vara högt i final i normala fall. Så vinnaroddset är högre för att de kommer vara klara andra oddset i final, men du får så pass bra, du får en mindre match till att gå till final då. Ja, det blir lite rörigt kanske där, men det jag säger att spela outsiders each way blir ganska bra, och det man gör helt enkelt... Nu kanske jag ska logga in på och visa här bara nästan hur man gör. För att båda de här lagen är ganska intressanta, och jag kollade faktiskt just nu på Schweiz. Jag har ju spelat Schweiz här. Schweiz blir väldigt intressant att spela each way just på... Se om vi kan få upp den här. Här på... till 34 gånger. Det är nästan jämna odds mot Italien. Det är ganska intressant till att börja med. Och Italien står ju halva oddset. Sen är kanske Italien har mer... folk tänker att de har en högre topp. Jag har faktiskt spelat Italien lite till runt 25 gånger sedan innan och vinna. Jag sa att jag skulle göra det efter Spanien-matchen. Inget jättespel. Men man klickar helt enkelt each way här. Om du spelar 100 spänn, då blir det blir insatt på 200 spänn. Oddset på vinna blir 34 gånger. Och det är i princip vad marknadsoddset är. 34 gånger. Det är lite högre. Nu gick det upp det. Men det som man får, det som är väldigt bra då, det är att man får 17,50 i odds att gå i final, gå till final. Och det oddset är klart högre än marknaden som är 13,50. Alltså, så du får väldigt mycket högre odds. Och även lite liknande på Italien faktiskt. Klickar dit Italien här istället, och vi tar bort den här. Och sen klickar vi Italien till 17 gånger. Det här fanns faktiskt 19 gånger tidigare, så att lite sämre nu såklart. Men Italien står ju runt 7 gånger pengarna på marknaden att gå till final. Och här får man alltså då 9 gånger pengarna att de går till final. Oj, vart det är många nollor här. Får man 9 gånger pengar i final. Så att de här lagen som är lite outsider, som är på rätt sida, de är intressanta. Tror ni på något av de lagen så är det bra att spela each way, skulle jag vilja säga. Inte each way på de lagen som kommer vara favoriter i final, som är på den tuffa halvan och så vidare. Utan där kan man spela rent vinnarspel i sådana fall då. Ja, men det var det. Jag kunde inte hålla mig från att komma in på det här tidigt, det här med each way. Men jag tycker att det är intressant. Andra matchen är Tyskland-Danmark 21-0. Här har jag faktiskt en kraftig idé. Nu har oddset gått ner lite under morgonen här. Men
Nej, men kör din kraftiga idé. Vi kan bara säga att pinnen öppnade tysken 1,62 rak. Den är just nu 1,67, så den har ju gått upp lite sen släpp. Berätta din kraftiga idé. Ja, men kraftiga idén. Från start jag spelat precis när åtten släpptes fick jag 4,50 på krysset och 7 gånger på tvåan. Och där har jag spelat rätt mycket, liksom rätt rejält här på kryss 2. Sen är det ju tufft med kryss 2, men det är jobbigt såklart eftersom det sitter oftast inte när det är sådana höga odds. Tyskland ska ju vara klara favoriter, absolut. Men jag tror även att jag höll på här och pilla med den här i morse, då var det ju drygt 1,80 på plus 1. Jag tycker det är väldigt intressant här med att spela pluslina på Danmark. Tyskarna, de gjorde väldigt bra första matchen. Sen har de, jag tycker inte de har övertygat. Mot Ungern hade de det tufft. De gjorde väl ingen jättematch mot Schweiz. Och danskarna tycker jag, liksom den sista matchen där såklart mot Serbien, borde man kanske liksom ha gått för det. Det var den tuffa halvan här och så vidare. Men det, samtidigt vill de bara gå vidare. Jag förstår, lag som Danmark kanske vill göra det. Men däremot England så gjorde de en jätteinsats. Så jag tror det blir något lite tajtare än vad folk tror. Tror jag i alla fall. Jag tror att det är många som kommer vilja spela tyskarna här. Men jag tror att det blir ganska tajt. Så jag letar efter ett odds här. Jag hoppas att det går ner lite på tyskarna igen. Och sen kommer jag spela lite plus ett möjligtvis. Men jag har ju redan rätt mycket på kryss 2. Så jag sitter ju redan i den båten då. Jag kan fylla på lite grann gällande Tyskland. Jag tycker ju att Schweiz lyckades med en grej som inte Ungern eller Skotten alls lyckades med. Det var ju att plocka bort Toni Kroos från matchen. Och hans, liksom, när han får stå och slå bollar i ostört, ja, men det är klart att han framstår. Dels är han väldigt bra på att slå de här långkrossbollarna och så vidare. Men ganska lätt att störa ut ändå, liksom en sån gubbe om man har någon som ligger lite tätt på honom. Och det gjorde Schweiz, och det gjorde ju att Tysklands anfallskapacitet begränsades väldigt mycket. De fick inte alls lika mycket alternativ när han blev punktmarkerad eller bortplockad då ur matchen. Jag skulle bli chockad om danskarna inte löser den knuten. Sen kan ju såklart Tyskland vinna ändå. De har ju massa andra kvaliteter, men just den grejen kändes som en nyckel för Schweiz att göra den matchen jämnare än vad många kanske trodde då. Så att man utgår att danskarna har koll på den. Kul, spännande idé med plus 1. 1,80 får man inte riktigt just nu. Man får strax under, men man kan hålla ögonen öppna. Jag har lagt upp en post eller ett auto så här, när den når 1,80 så får jag match liksom. Plus 1 i nuläget. Den är 1,77 och har världsmarknaden som högst och sådär. Rolig idé, Bengen. Och som sagt, bägge lagen på den tuffa halvan här. I vinnarspelen så är det att ni ser här, Italien. 22-23 gånger precis har spelat. Jag tror Italien har varit uppe ganska, ganska mycket högre nu när jag tänkte på det. De har uppe 26-27 gånger. Tyskarna är uppe igen på 7 gånger pengarna, men det är ju i och med att de kom på den tuffare halvan här. De var ju nere lägre. Och ni ser att England, ja, tänk att de står sig högre odds nu än innan EM. Ja, precis. Precis. Och England har ju droppat här på grund av den här grejen. Så det är ganska intressant. Liksom. Spanien är fortfarande, det är lite sjukt ändå på något sätt då. Att Spanien har gått ner så mycket, trots att de också inte har en jättelätt sida. Men det är ju att de har sett väldigt bra ut då. Nästa fight då? Nästa fight, då har vi England-Slovakien på söndagen klockan 18. Här tog jag tidigt spel också på åtsläpp under 2,5, 1,82 eller 1,83 tror jag Kambi hade. Men vi vill se att England i matcherna, de har ju liksom inga nycklar för att luckra upp försvar. Alltså defensivt starka lag, de har ju få idéer, deras spelare ser ut och vara ur form. I varje fall några nyckelspelare, Kane känns ganska sval, Bellingham känns totalt iskall. Det känns som att det är mycket skriveri och mycket mediasnack om de engelska spelarna. De är själva ute och tycker det är jobbigt när gamla spelare sågar dem och så vidare. Och Southgate ifrågasatt. Det känns bara som att det är mycket negativt runt England. Vi spelade dem då mot Slovenien. Och visst, nu kunde de spela lite på resultat här. Det blev aldrig någon desperation. Men det är ändå den matchen i turneringen med lägst expected goals åt båda håll. Den matchen hade faktiskt alltså lägre expected goals än alla andra Premier League-matcher den gångna säsongen. Det säger mycket om hur chansfattigt det där var. Det är klart att det är en utslagsmatch och man kanske förväntar sig att England hoppar upp något snäpp, men jag har svårt att säga att det är lite för enkelt att bara hitta under den här kanalen. Det känns lite för uppenbart.
Men jag kan inte säga att England har någon annan idé. De har liksom inget annat att länga in eller spelsätt, utan det är den här, jag vet, de spelar 4-2-3-1 eller vad det är liksom, som är helt iskall för deras, med sett i deras trupp. Så jag gillar under fortsatt. Nu kanske då återförgått ner lite grann, kanske studsar upp igen, men jag kan inte säga någon annan grej jag gillar i den här matchen mer än under, kanske pluslinje i så fall. Nej, precis. Det är ganska intressant då att det är ju liknande odds på England här som de har mot Slovenien. Jag tycker väl att Slovakien ska väl vara ett lite bättre lag då än Slovenien. Men så att då blir man inte jättesugen på England. Vi spelade ju England till de här oddsen ungefär samma odds. Då. Sen gick det ju ner på England inför start. Men sen så var det en sån där match igen där man bara tänker att efter 10 minuter så känner man att man sitter i skiten när man har spelat England. Jag har inga kraftiga idéer, men jag har också spelat den här undern tidigt som du säger, men det har ju droppat över en kvartsboll här. Det har ju droppat snabbt som in i tusan på den undern då. Men även om England tar ledningen här, det kan absolut bli mål helt plötsligt. Man väntar ju på det, att det ska komma den här reaktionen, att de ska göra någonting, men det känns knappt att de har det i sig. Däremot kan de ju absolut göra det bra mot bättre lag sen, eftersom släpper inte till någonting heller. Nej, men det är det som är grejen. Här kommer de vara spelförande och Slovaken kommer att vara uppställad. Det är liksom en av de lättaste matchbilderna att förutspå. Det är ju den här mot bättre motstånd som kanske trycker tillbaka England. Då är det en helt annan grej och gilla dem. Jag bara säger det. Du säger att de har droppat en kvartsboll under den här. Har de verkligen gjort det? Alltså pinnen öppnade 1,76 under 2,5. Den har varit uppe som högst där på 1,86. Sen har den aldrig varit över det. Och nu är det alltså 1,77 kan man få på under 2,5. Så att, jag vet inte om de har droppat så mycket egentligen. Jag köper att det är marknaden. Men vi har ju öppnat på när man pinnen och bett för det i marknaden som vi kallar det. Liksom. Sen har ju faktiskt... Expect släpper ju, och Unibet och de andra och Kambi-bolagen släpper ju oddsen innan marknaden ofta. Och då släppte de faktiskt nästan två gånger pengar. Jag tror 1,96 eller något sånt på under 2,75 fick jag. Så att det är ju helt galet odds, och det är bara att jobba där och tro på undern här. Men det är ju inte så... Snacka om de här släppningsoddsen som man får kan vara riktigt, riktigt bra ibland. Det är bättre att snacka om vad vi tror från här, så att säga, nästan, tycker jag. Ja, men vi kan bara nämna oddsutvecklingen. Nej, men det är nog intressant kanske för folk att få höra hur oddsutvecklingen har gått liksom, så att man blir en uppfattning att man plockat odds på toppen. Det gör man ju inte om man tar under den här. Jag tycker dock under nu är helt okej fortfarande, vill jag säga. Kanske då att det oddset du fick där på Kambi var helt rubbat, men jag tycker heller inte att det ska vara en referenspunkt mot vad som är spelbart nu. Så att under nu, exakt. Under 2,5 till under 1,77 finns är helt okej, tycker jag. Ja, exakt så ska man tänka. Ja. Det är väl lite mer förklaringen till hur man, om man håller på med spel mycket, att just när oddsen släpps, och det behöver inte vara liksom just, det kan vara andra sidan som är bra och så vidare, och det kan ju vara att, som du säger, du spelar när du kommer ut på marknaden, och då kan det komma snia odds på marknaden också ofta, sådär, så att det är ganska bra att vara med på oddsläpp, och det är, efter varje kvartsfinal kommer vara klar här, så kommer man ju också få odds och sådär. Så att det är ett kul sätt att jobba på och vara med lite på oddsläpp. Även om man inte alltid hinner. Och man kommer bara oddsen och de hoppar ju ner rätt så snabbt. Då. Men är man snabb där så kan man få riktigt bra odds. Det är mer där, vill jag säga. Lite undertankar där. Ja, jag köper det. Och sen har vi då Spanien, Georgien. Skrällen mot favoriten. Nej. När man hör, jag tror många blev lite blinda av det som hände tredje rundan här. Det är ett par rätt svaga landslag som nu pratas väldigt respektfullt. Vi ska ändå inte glömma att det var ett totalt roterat Portugal som mötte Georgien, och där fick Georgien spela uppställt i liksom, ja, men typ 88 minuter mot Portugal. Det var ju en tacksam matchbild för Georgien, så fick man en straff. Det är 2-0 som inte var straff, tycker jag. Tar vi Georgiens tidiga matcher så är det ju liksom en sväng i historia mot Turkiet där de skapar en del, men framförallt släpper till väldigt mycket och också tungt tillbaka tryckta mot Tjeckien. Det var ju 3-11 mot typ så här 1-11 expected goals, och då är inklusive en straff för Georgien. Nu kommer Georgien bli avklädda, tror jag. Jag tror bara att det är klassskillnad här.
den här entusiasmen som fanns runt Jorgen. Det är väl häftigt och det är skitkul att de får gå till åttondelsfinal, men tänker vi en värdering vi hade innan turneringen här, så tycker jag ändå att det nästan är värde på Spanien till de här oddsen. Jag kan inte säga att någonting tyder på att Jorgen ska stå emot här. Nej, och sen Spanien har ju varit ganska trevliga att kolla på. De har ju anfallit och kört på en del. Så att jag tror även att det kan vara intressant med över faktiskt i matchen. Det kan vara så att, jag menar, Jorgen, de kontrar ju lite. De har ju en del vassa kontringsspelare, så de kan ju klämma in en boll och det kan sluta 3-1 och så vidare. Men så jag köper det också att... Spanien kunde snurra gubbar, ja. Jorgen fick max mot Porto. Ja, det känns bara som att det här blir kastskillnad, punkt slut. Det är minus 1,75 nu, den har också gått ner, men jag har inte spelat här. Jag satt faktiskt med Niklas Borg på vi såg matchen på Södermalm, så stannade vi till för att kolla åtsläppen, och jag såg det här åtsläppet utan att hinna ta det. Det var alltså pinnen släpper alltså minus 1,5 är 90. Och det var små limits där, men jag hann inte ta det förrän det var liksom tung 5 sekunder, så var det nere på 1,65. Kanske att Spanien studsar tillbaka lite grann då, men Spanien över spontant. Håller med. Sen har vi måndagsmatchen, första Frankrike-Belgien. Här hade vi ju en tidig idé, eller jag kände direkt, för jag ser att ditt klipp här när Kevin De Bruyne går mot hörnflaggan och du letar odds på Frankrike här, men jag hade en tidig idé här i att spela Belgien i den här matchen. Plus en halv spelar jag till 2,02, så det är väl typ samma nu, det är 1,99. Jag kände väldigt starkt för det för några dagar sedan, jag började faktiskt vackla lite. Jag tycker att Belgien, men det kan vara matchbild som passar dem lite mer nu när Frankrike ska hålla boll. Jag tycker Frankrike har, men dels tycker jag Deschamps är en kall coach. Jag tycker mot mittbackspar, framförallt med Upamecano som är totalt iskall. N'Golo Kanté var ju helt briljant i 2 matcher bakåt. Sen han fick utrymme framåt, det ser ut som en division 4-spelare på avgörande passningar. Mbappé känns helt ur form. Nu gjorde han emot straffmål senast. Visserligen kanske han bara gått på ettans växel, jag vet inte, jag får lite den känslan av honom. Men jag tycker inte Frankrike som favorit, och här tycker jag att det känns lite jobbigt. Det som stör mig lite med Belgien, det är att det verkar vara lite osämma i truppen. Det var ju lite där De Bruyne sa åt spelarna att inte tacka fansen för att de buade, och det var lite diskussioner och det känns ju alla som ett plus, och det känns allmänt som att det har varit rörigt i Belgien i många mästerskap. Jag vet inte, det känns som att De Bruyne Kevin De Bruyne är lite svår på någon vänster. Det var ju någon konflikt med Courtois. Nu är inte Courtois med i truppen. Nu säger han till sina spelare, han lite jobbigt kroppsspråk på plan när, han är väl van vid att spela med bättre spelare i City som fattar hans tänk. Så har det inte riktigt varit, det är känslan i landslaget. Och han har fått ta en hel del avslut själv liksom, för att han tycker inte att den där passningen finns att slå. Lite högt på Belgien kanske, men vacklar. Det är väl min tidiga tanke. Kanske lite sugen på över också. Det är faktiskt 2,10 över 2,25. Det känns lite högt när det finns så pass bra offensiv power i de här lagen. Vad säger du? Roligt ändå. Vi har faktiskt inte snackat så mycket om matcherna innan, men jag är inne på helt samma. Jag tror att Belgien kan vara... Jag sa att jag letade åt Frankrike, men det var ju mer en tilt där. Jag var väl... behövde Belgien för EM-tipset där, men jag hade bränt ändå senare. Men det var ju... Ja, möjlighet till ensam vinnare och sånt på EM-tipset. Och Belgien gick ner till hörnflaggan och tramsa och så vidare. När de kunde liksom vinna matchen och hamna på lätta halvan liksom. De hade verkligen incitament för det. Ja. Så jag kör på din tilt där. För dem att nå en åttondelsfinal och svåra halvan, det är ju liksom ingen merit, utan de hade läge för att gå från en hyfsad chans att nå finalen liksom. Men hade de varit Jorgen eller till och med Danmark liksom, eller något sånt. Men Belgien, den här generationen med massor med superstjärnor som liksom har vunnit Champions League och uppe i toppligorna, vinner ligor och så vidare. Det kan inte handla om att gå till åttondelsfinal. Det måste handla om att vinna. Det är det enda. Och att de inte har det tänket, det störde mig något oerhört. Jag gillar Belgien plus linan ändå. Även om Frankrike, de har en otrolig grundkapacitet och grundkvalitet i laget. Och när det flyter för dem, då kan det se riktigt bra ut. Men lite lågt bara på Frankrike tycker jag mot Belgien. Som du säger, det är möjligt att det passar bra. Och det som du sa där på slutet också, övern är ju... Alltså, det är klart att
kanske ska vara favorit på under och så vidare, men alltså 2.25-linan till 2.10 eller vad man sa liksom, det är ju helt det tycker jag är lite stökigt, just för att Belgien är inte ett lag som de som kommer kunna spela så defensivt. De har så mycket offensiva kvaliteter och jag tror att det här kan bli, jag bara känns att det kan bli en trevlig match det här med ganska mycket målchanser. Alltså jag gillar verkligen, vilket är, ja, det var det. Kul. Jag tar lite till på den och det var skönt att man fick dig på sin sida där, men det kändes bara högt när man såg oddset. Som sagt, det finns offensiv power på planen och jag har svårt att säga att matchen, typ om man då jämför med Englands matchen, ska hamna i någon form av stiltje någonstans, men ja. Nej. Sen kan det vara slutspelsfotboll ibland mellan två bra lag. Det kan bli väldigt avvaktande ibland, men jag tycker att ändå att oddset är tillräckligt högt för att ta en slant där. Vi går till Portugal-Slovenien, 21-matchen på måndag. Och det är väl över för Slovenien nu, är det inte det? Det får räcka nu. Jo, ja, det får räcka nu. Jag känner samma sak. Slovenien har varit härliga och de liksom lyckades väl typ stänga ner England, eller vad man får säga, på ett bra sätt i den matchen. Nu är det dock en slutspelsmatch. Portugal var ju väldigt bra tycker jag i två raka matcher. Tänk en matchskillnad mot Tjeckien. Något liknande kommer vi få se här, och Portugal har ju de där vapnena för att såga sig igenom ett försvar som Slovenien. De har ju, nu kommer ju Vitinha, Bruno och Bernardo Silva spela igen och sådär. Och Rafael Leao på kanten, och det kommer vara liksom en annan power. Och ja, men Slovenien inför turneringen, vi hade tidsspel på Danmark mot dem till strax under 1-80. Den droppade ganska mycket mot Slovenien. Nu var ju Slovenien bra efter 1-1 i den matchen, men ändå tycker jag det är klar för det danskarna väldigt länge i matchen, trots att de leder matchen ganska länge efter ett tidigt mål. Jag tycker Portugal ska ha toppchans och rulla runt dem här och är lite sugen på den portugisiska sidan. En minus 25 två gånger ungefär, det är ju faktiskt ganska mycket högre än släpp dessutom, så att det kan vara bra läge att ta dem ganska högt nu, känner jag. Ja, jag håller med. Det är Portugal. Jag tror att det kan vara bra spel. Sen Slovenien på något sätt stadiga defensivt i sina matcher liksom, men det ska inte räcka till här bara. Jag tänker väl också att fan, åttondelarna nu, favoriterna måste släppa loss lite, och Portugal, jag tycker att Portugal ser ganska bra ut förutom när de sista matchen som alla kommer ihåg. De körde faktiskt över Tjeckien på många sätt, eller vad säger jag, Tjeckien på många sätt, även om det blev en sen vändning där, så tyckte de var rätt bra där. Fick ett chansmål emot sig och så vidare, men här ska de kunna vinna den här matchen. Och Tjeckien är ju bättre än vad Slovenien är, och framförallt på just uppställt försvar var Tjeckien väldigt bra, så att, det känns bra här. Just att de gått upp också känns extra bra tycker jag, sen släpp. Kanske gå tillbaka igen. Sista speldagen är tisdagen. Då börjar vi med Rumänien mot Nederländerna. Det här Rumänien-matchen är första när de vinner mot Ukraina. Liten sån outliner, vad heller man säger. Det är liksom inte, efter det så har de inte riktigt levererat på samma nivå. Det var en konstig match den matchen. Ukraina gick ner massor i år. Sen var det tre snabba mål ungefär. Gick ner massor och var det bättre laget i första kvarten, va? Sen gör ju Rumänien 1-0 efter målvaktstabben. Sen är fortfarande Ukraina bättre. Sen gör ju Rumänien då lite senare 2-0. Sen går luften ur dem fullständigt. Sen är de ju totalt iskalla. Och Rumänien med energi liksom ser ju hur bra ut som helst. För vinnaren där jämna grupp är. Jag tycker det är lite svårt här också. Jag vet inte. Nederländerna, de vann visserligen XG ska man säga mot Österrike. Ganska klart i den matchen som de torskade med 3-2. Jag gillar ju inte Ronald Koeman som coach. Jag gillar inte Memphis Depay. Jag gillar, det är mycket jag inte gillar med Nederländerna, för att jag ska palla liksom ta dem till ett ruggigt lågt odds. Samtidigt så har jag spelat om slutvinnare här nu, med tanke på att de hamnade i en väldigt härlig lottning liksom för deras del. Jag tycker det är svårt i den här matchen. Jag har ingen riktigt tydlig bild för att Nederländerna ska lyckas såga sig igenom Rumänien. Vad säger du?
Ja, men jag tror ändå på Nederländerna här. Och jag tänker att det här också är kanske tillräckligt också. Minus 25 över 2,10. Inte bara för att jag... Alltså... Jag tycker inte de har varit så dåliga Nederländerna. De har absolut att... man kanske hade hoppats på att de hade gjort det bättre än någon match, men just mot Österrike så var det var också en sån konstig match där Österrike gjorde mål på allt och sen blev de så fruktansvärt hyllade på den matchen. Holland var ju bättre laget. Jag tycker inte det är något snack om den saken, men det var ju konstigt också eftersom de låg under hela matchen i princip. Och Österrike gör det väl bra, men jag gillar ju Österrike. Jag har snackat upp dem inför ja, men under hela, eller innan mästerskapet och tidigt här liksom, och sådär mot Frankrike snackar vi om plus 1 och så vidare. Och vi gillar Österrike, men jag tycker ändå att man inte måste snacka nedrända så mycket efter den matchen på något sätt. Utan jag tror att det här är intressant, och framförallt då med Rumänien. Jag köper inte Rumänien, de vinner alltså den där gruppen. De vinner gruppen på 4 poäng, alla lagen får 4 poäng och vinner gruppen. Genom att kryssa dem mot Slovakien. De var ju faktiskt klart sämre än Slovakien. Slovakien borde ju, hade det inte varit den här riggfaktorn på något sätt, och de fick den här, också en väldigt billig straff. Så kanske de skulle sätta annorlunda ut. Och mot Belgien så, det var ju en ren, jag tycker Belgien rent körde över Rumänien. Och såg vi på de oddsen då, där Belgien mötte Rumänien, då stängde ju den 1,37 tror jag, eller någonting på Belgien mot Rumänien. Och jag tror inte att Belgien är inte bättre än vad Nederländerna är. Det kanske är till och med så att Nederländerna är lite bättre än Belgien. Och då får vi ett högre odds nu i åttondelsfinalen på ett Rumänien som... Visserligen, vad har de visat mer? Jag tycker inte de har visat så mycket mer heller, utan det var ju... Nej, jag tror att det också... Jag tror att det här kommer... Det här kan vi ha en sån match där Holland... Det är för högt odds bara. Alltså det var ju minus 1,5 på Belgien, och nu får vi minus 1,25 över 2,10. I en utslagsmatch där vi vet att de kanske chansen är större att de går i 90 minuter. Precis så. Att det är en match de verkligen vill vinna och de kör på här liksom. Och sen även då att det kan öppna upp sig lite. Det finns ingen målskillnad som avgör någonting. Att det kan öppna upp sig lite för 2-0 och så här på slutet. Så jag tycker det är för högt på Nederländerna kanske. Sen vill jag även nämna då att vi har ju faktiskt en boost på... Nu ska vi se här, jag måste nästan logga in kanske. Men det finns en boost på Nederländerna att vinna turneringen. Att vinna hela turneringen på Expect som vi har lagt upp. Vi har ju samarbete med Expect och sänder guldtimmen varje dag mellan 12 och 13 och så vidare. Och då får vi även göra några boostar. Och just Nederländernas fina lottning tänkte vi att... Och jag är lite svag för just lottningen och även att... men jag tror att de har mer i sig. Och då får man 18 gånger då i den boosten och vinna hela EM då. Så den är mysig. Och en liten boost även på Gapco vinnare, va? Och skytteligan. Precis. Den är väldigt fin. Han är 2 mål och så väldigt fördelaktig lottning där då. Ja, precis så. Jag ska se här exakt vad vi fick för odds då. 20 gånger på 20 gånger på bägge skulle du fick vara. Förlåt. 20 gånger på Holland och vinna var det. Och 20 gånger på Gapco och vinna skytteligan. Så 20 gånger istället för runt 13 gånger och 20 gånger istället för 12 gånger på Gapco. Och just han är ju uppe i toppen här, va, och de har två, ja, väldigt väldigt fördelaktig lottning, och det kan räcka med 2 mål till 20 gånger, så på 4 mål kan man nog vinna i skytteligan. Och så grym lottning för Nederländerna då som får vinnaren Österrike-Turket om de vinner här nu, så att bra chans att minst två matcher till. Och sen vinnaren Österrike-Turkiet sen liksom. Kolla på det där, och vi kommer ju snacka om det på streamarna till höger och vänster här, så att på lördagen, så att det hänger med på, men inne på Nederländerna om något. Och sen den sista matchen, åttondelarna, Österrike mot Turkiet. Ja, och här har Österrike blivit det nya poplaget som alla älskar.
Ja, det förstår man ju. Vi hade ju nu i efterhand då i gruppspelet, vi hade alltså Österrike plus ett mot Frankrike, minns inte vad det var, men där var det Frankrike 1-0. Men sett hur Österrike värderas nu så framstår det som ett av VMs bästa spel. Mm. Fick ju push på den. Turkiet har ju några skadeproblem här. De har ju Çalhanoğlu är ju out, han är väl deras viktigaste spelare, och sen så är det någon gubbe till där som jag inte riktigt kan värdera. Det var ju den här matchen mot Tjeckien med 19 gula, så att det är ju tunga avbräck på Turkiet. Jag brottas med två tankar här. Jag brottas med tanken i att jag tror att Österrike liksom går in i vägen här snart. Jag tycker de känns, helt plötsligt ska de vara liksom någon form av jättepopplag. Som du sa, Nederländerna var det bättre laget i den matchen och gjorde de mål på allting och sådär. De springer väldigt mycket i sina matcher. Jag tror inte de pallar liksom hela vägen som det snackas om att det är ett potentiellt finallag. Mm. Skulle vara för att det är på den leta sidan. Men jag gillar ju inte turkarna heller. Turkarna var ju den här slaskiga matchen mot Georgien och sen totalt utspelade mot Portugal. Fick inte låna bollen där. Och sen så är de faktiskt en man mer i, vad blir det, nästan 65 minuter mot Tjeckien, eller 70 nästan. Det är så jämn match därifrån och in. Kanske blir lite psykologiskt faktor att turkarna hade helt plötsligt allt att förlora. Men de släpper till ganska mycket målchanser. Och de har ett par gubbar där i försvaret som känns totalt iskalla, tycker jag. Mm. Med då skadeläget gör att jag ändå lutar mot Österrike här. Men jag tycker också det känns lite pressat på österrikarna. Så jag vet inte. Kanske över. Jag har spelat lite över. Den har gått ner. Men jag tror nog att över 2,5 fortfarande är bra till runt 2 gånger den här matchen. Så att över får bli mitt medskick. Vad säger du? Mm. Jag har också spelat över den här matchen, så det låter bra. Däremot har jag inte spelat någonting på 1X2 än. Jag tycker att jag håller med dig om att jag tycker att det är lite att man lutar kanske, man gillar ju Österrike, men jag tycker att det är lite lågt. 1,93 nu som det står här, och jag tycker att det är lite lågt för att spela, och om man då tycker det är för lågt, ja, är det högt på andra sidan då? Möjligtvis att det är högt på andra sidan just nu. Österrike stängde ju, nu ska vi se här, de mötte ju, nu fick jag hjärnsläpp. Nederländerna senast, innan det var det Frankrike i första matchen, och så var det andra matchen var det ju... Ja, men de mötte Polen där. De mötte Polen där, och då stängde de ju runt 2,15 mot Polen. Då ska man värdera liksom Turkiet, ja, med några skador och så vidare, mot hur bra Polen är. Ja, är verkligen Turkiet sämre än Polen? Jag är inte riktigt så där. Sen vann de 3-1 och de var väldigt bra spel på Österrike då, så vidare. Så man får ta in det också. Mm. Men med det, då tycker jag att det är lite lågt odds bara för att spela. Men jag är inte jättesugen på att spela Turkiet heller. Så kanske en liten smygpass då, för min del. Men över då. Mm, mm. Se, det kan nog hända mycket mot så här. Känslan är att många gillar Österrike. Public spelare gillar Österrike. Och så adderar de då skadeläget i Turkiet. Och så här. Tror att det kan komma en del EU-pengar på den sidan. Kanske det blir lite lägre på turkarna senare. Men över känns bra i alla fall. Det springs mycket i Österrike. Och det är ett kallt försvar i Turkiet. Det känns bra. Jag tror att det är många som har spelat det här tidigt i Österrike. Jag tror att man kommer få högre odds på Österrike någon gång i alla fall. Jag tror inte det kommer fortsätta ner härifrån. Ja, du tror det, ja. Jag tror verkligen det. Att man inte ska spela 93 och har man is i magen så kommer man få över 2 gånger. Det tror jag i alla fall. Sitter här och får ni spela upp det här för mig när jag har fel, men jag tror det. Ja, men det var alla matcher då. Ja, men bra! Ja. Perfekt, och vi avslutar väl här liksom. Men ta med i det här med each way och sen de här vinnarspelen, lite boostar och sådana saker. Så kolla på rätt sida, spela en annan dag, välj den ni gillar på each way. Det brukar vara riktigt bra spel. Så ses vi på alla våra streamar. Mm, precis, guldtimme lördag är nästa då, sen är det full rulle med kvällstream lördag. Matchen är ju 18:21 nu här, lördag, söndag, måndag, tisdag. Det är lite tillbaka till gruppspelet den sista gången. Jag tycker vi kan göra en sån grej, för det är kanske många som snabbspolar som inte orkar höra på alla snacket, bara vi sammanfattar alla spelen här till slut. Schweiz, Italien, ja. Där har vi ju, jag har spelat lite under då, och sen så har vi du har lite pluslina till bra odds på Schweiz. Jag har lite kryss på bra till bra odds. Tyskland-Danmark plus 1 är väl... Du är sugen på Italien, sa du också, till runt 2,55.
Att det letar efter att spela kanske lite Italien. Ja. Ja, precis. Ja. Jag kollar på att kanske spela Italien. Jag har inte gjort det än, men jag kollar. Jag ska fundera lite till, och det är väl den sidan jag letar efter. Ja. Om man får de här oddsen. Mm. Plusliga Danmark snackar vi om. Plus ett runt den 80. Och England Slovakien smygpass, fast vi under hade vi där. Under en 76 ungefär var det. Ja, under. Jag tycker det är okej nu. Under 2,5 en 77 som finns känns okej. Okay. De har droppat lite, men tycker det känns vettigt fortfarande. Ja. Mm. Spanien och över kanske. Vi tror att Spanien lägger de här jorgerna bakom sig. Belgien plus lina över 2,5. Det var liksom en fina kombinationen där man jobbar två mål till Belgien, annars vinner man inte bägge spelen. Men det känns nej, ganska över 2,25 över 2,25 linjer till och med 2,09 finns, det känns högt. Precis. 2,25 linjer är ju asiatiska linan, men om man vill ta högre risker så ska man spela 2,5 linjer till riktigt högt odds. Portugal trodde vi på minus 1,25 mot Slovenien. Jag tror i alla fall på Nederländerna. Jag kommer spela Nederländerna här minus 25 också. Och sen så i Österrike-matchen över 2,5 då. Nej, det var alla matcher. Vi bara har spel. Vi bara levererar spel överallt. Det är helt sjukt ju. Vi får se vad det slutar här. Kul. Ja, men bra. Tack för det här. Vi håller connection och hörs under lördagen i någon av våra streamar under dagen. Ja, missa framförallt inte guldtimmarna. Där har vi riktigt bra odds och snackar upp matchen också. Mellan 12 och 13 varje dag på EM. Ha det gött allihopa.